Anställda på Försäkringskassan har lämnat ut sekretessbelagd information om funktionshindrade till assistansbolag. Det rapporterar Svenska Dagbladet. Det senaste året ska fem fall ha avslöjats. och Det handlar om assistansbolag som försöker skaffa sig nya kunder genom kontakter på Försäkringskassan som kan slå i deras interna system och lämna ut hemligstämplad information. En kvinna i Göteborg ska ha gjort över 900 otillåtna sökningar och lämnat ut uppgifterna till företrädare för ett assistansbolag. Hon ska senare ha lämnat sin anställning på Försäkringskassan och jobbar istället för assistansbolaget. Nu misstänks hon för mutbrott, tjänstefel dataintrång och brott mot tystnadsplikten. En annan handläggare ska ha gett ut information som beräknas vara värd flera hundra miljoner kronor för assistansbolaget.